Nej, men hörni, nu har vi finfrömmat här bakom scenen. Då måste vi veta att vi är världens bästa publik i den här stan. Hej Borås! Hej! Mycket bra. God kväll, jag hoppas att ni har det riktigt härligt på torget den här allra sista sommartorsdagen. Jag heter Sarit Monastyrski, jag tänker vara med här en stund ikväll. Och det jag ska göra nu, det är att presentera Marble Moves tillsammans med Saga Ludvigsson. De här lite tidigare ikväll och gjorde en show, nu ska de göra en till. Och nu är det lite unikt den här gången. För de har nämligen plockat med sig sin danslärare Linda. Och Linda, hon var 8 år när hon började dansa. Och det här gänget, de är mellan 8 och 18 år. Och för att inte avslöja Lindas ålder så där rätt upp och ner, så kan jag säga att hon har dansat i ungefär 30 år. Jag tycker att vi ger dem en riktigt ordentlig varm applåd. Här är Marble Moves tillsammans med Saga Ludvigsson. Attention please. If dancing is not your thing, please step aside. The next DJ act will take you to another level of happiness.
Var alla med på den bugningen? Ja, det var ni. Jättebra. Stort tack.